ska vi spela Mind Singing Monster. Vi ska bara ladda in lite snabbt. Jag ska bara stänga min dörr lite. Sådär. Locka Wobbox. Nu ska jag på att jag får okej, 600. Ja, reklam. Jag tycker inte om reklam. Så nu är vi tillbaka här i okej, vi ska i alla fall hoppa över det här reklamen. Det kostar allting så mycket det här spelet. Så jag ska ta oss.